Det var inte annat. Det var rödben när man hörde tidigare. Ja, måste det vara. Jag vet inte det hur var det låter. Jag hörde när jag gick från tornet också. Undrar om det kan vara samma individ som var i Västerås. Och Mora. Ja, jag vet inte om de var där samtidigt. Jag korsläste inte rapporterna där. Så. Nej, de sågs aldrig exakt samtidigt. Gjorde de inte? Nej. Okej, okay. Ja, då är det kanske samma. Men nu ser man gula ben. Ja, nu så ser man det bra. Jättebra. Jag fick med det här också. Ja. Nej, det dräller ju inte av mindre gula ben i Sverige. Det verkar inte så.